Ja, aber wir fuhren nicht verlieren. Das ist ja.
Kör och fan av klantjävel! Det är enda kolonen jag har gjort. Varför kan jag inte ha gjort? Skjuta mig i dig! Sluta skjuta mig i dig! Svart jävla jordbruk. Sluta skjuta mig i dig! Det jag kan få billigare i vägen! Flytta mig i dig! Flytta mig då! Fan! Skjuta mig i dig! Skjuta mig då! Skjuta mig i dig! Fan! Hata mig! Lägg av, säger jag! Fuck, större än jorden. Jag skjuter för fan när jag ser på jävlar. Jag lär nog bara. Jag dör den jävlar. Dör nu. Dör nu. Dör nu bara. Gå och dör bara. Gå och dör jävlar. Fan, ska du dör bara. Gå och dör den jävlar. Dör nu bara. Så dör den jävlar fanskap. Har du inte vet vad det var? Det blir inte problem att ta. Vad inne för helvete? Död jävel. Hur går det jävel? Kör jag hundra med dig här! Inte det fucking roligt. Fy ta bil jävel. Stress. Jag var uppstressad. Arg. Vad fan för fan. Jävel jävel asså. Flytta på biljävlarna. Bilar i vägen. Bilar i vägen. Bilar i vägen. Stör mig. Ser inte vad jag gör heller. Ser inte vad jag gör heller. Kolla på Snapchat samtidigt. Ser inte vad jag gör heller. Kör heller. Sluta skjuta mig för helvete. Jag ska göra det här. Jag flyttar på mig här! Fan vad jag kommer på varje... Fan vad glad man ska göra det här. Jag måste vara arg hela tiden. Ingenting ska förstöras för mig. Jag spelar. Var det dubbelt här? Dubbla. Ja, det var det. Ha! Dubbel upp. Vad gör du då? Åh, det var Sandra. Sandra! Hesh! Hesh! Det är också. Där ja. Snygg. Skicka. Skicka till mig. Skriv jag till mig. Inte med alla som är f-
Sí, la niña solidaria de los Ángeles. Bien. Ja! Vad sa de? Ja. Födelsedagskort. Jag har köpt födelsedagskort till dig. Skulle vilja skicka ett födelsedagskort till dig. För jag har köpt ett födelsedagskort till dig. Jag vill skicka. Ska du skicka med lite fina, lite små födelsedagspresenter också. Samtidigt. På samma gång till dig. Vad sa de? Fick du komma? Spelsling. Hey there, it's your partner, LJT. Now, I feel like we've kind of hit a ceiling with the business. If you want to break that profit ceiling, invest and upgrade the equipment. I'll leave that with you. Kom baby, kom älskling, du får gärna komma hit. Bara komma, hoppas du får komma. Hoppas du får komma. Jag pratar, det är lättare att prata i meddelanden om man ska säga. Ja, jag har köpt ett födelsedagskort till dig. Punkt. Och om jag kan skicka det till dig, skulle det vara kul. Punkt. Kan även skicka med födelsedagspresenter. I kuvertet. Punkt. Puss, kram. Love you. Hjärta. Hjärtsmärg, ja. Det är smart. Det är förbannat. Jag dagar! Josefin, vi har dagar! Rolig, vi har dagar! Josefin, vi har dagar! Så varmt igen.
These goo-hoo's in it. Fique-toi, moi. Fan, betala hela skiten. Fan, betala för det. Ska jag plocka ut mina sms från min iPhone till datorn och så hittar jag. Hitta någon gratis program. Vad gör det? Får jag betala en massa. Får du det här heller också? Jag har gratisprogram! Gratisprogram har jag köpt om allting. Kul, det är svensk gratis. Det är skönt. Det tar något för ett konstigt program. De är inte här, ska skriva det ihop. Anna. Du får göra dammsan i munnen. Dammsan i munnen. Pissla med här. Tror jag mycket vad som sa.
说吧。Sachi. Sen sen ya. Sms. Han var på mig som var. Don't go crazy, babe. Crazy's relative, Papa. Well, I think Papa wings and that's
Huh? Pizzeria. Soldier. Yeah. Io mi sono speso. No, spendo il letto. No. Scusa, solo sei. Costa proprio di Thank you.
segt. Open doors. What miracle did you want me to perform? Yes, Kafa. Sorry. Oh.
to plugga ut sms. Ur iPhone, ut den här, kostar man så här skit. Köpa man så här fucking program. Fan, vad är det? 8 gigabyte som man kan frigöra. Ta sms. Ta ut alla sms. Flight school racing. Fuck it on. Lawson, hur mår du då? Hallå. Bra då. Mår du bra då? Ja. Det är fint då. Ja. Är det fullt ut på GTA nu eller? Ja. Jag håller där. Det är det. Skynda på då. Hello. Skype. Smsen utan att man betalar utan att hela fucking betalprogram. Funkar inte heller. Perfekt. Köpa det här. Ut sms. Start. Start.
fan, fan. Kasma hele. Flight school rings. Ja. Fila. Laser hans namn. Vinner. Skynda på den här dagen. Exportera. Funkar inte den här.
Det regnar ute. Det är natt ute också. Hold on.
Anderson. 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 Ah, så bra. Ne yürü be. Ryker. Nu ligger de och sova. Ryker här. Och pressar med att ryka. Nothing like buying things to make you happy. Yeah. Hey, Big Daddy's home, as if anyone gives a shit. Sting, though.
thing now. Maybe later. Den här stegor. Här har de samma dag. Titta på benarna! Movie säger jag! Titta på de jävla biljävlarna i vägen då! Titta på de jävla biljävlarna i vägen. Förstör. Ja. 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 Nej, det är... Bilen förstör. What miracle did you want me to perform? I forgot. All patched up. I'm just throwing that. You can go and play that.